Den svenska hjälporganisationen Love Nepal har hyllats som barnsexslavarnas hjältar. I hundratals artiklar och uttalanden har de påstått att de räddar barn från helvetesbordeller. Har de hjälpt hundratals nepalesiska flickor till ett liv? Och jag är så glad att ha er här, Mikael och Jonathan Alvén. Kommer vi kunna rädda fler flickor undan barnsexhandeln? Men inget som de hyllas för stämmer. De har inte fritagit några barn från bordeller. De var på studiebesök en gång i 20 minuter. Första gången Love Nepal alltså gick in på en bordell, om man säger så, det var i januari i Delhi 2016 då. Mm. Barnen på barnhemmen har till absoluta majoriteten inget alls med bordeller att göra. Och barnhemmen är inte Love Nepals, så som de har sagt. Däremot har Love Nepal använt barnen på barnhemmen till kampanjer och media och visat upp dem som prostituerade. I feel bad. You feel bad. Och jag såg direkt att det här är någonting som är galet. De enda granskningar och kritiska frågorna har kommit från Facebook och Flashback av privatpersoner som förstått att något är fel med Love Nepal. Berätta kort om ditt arbete. Ja, jag är med och rädda flickor ut ur sexslaveri. Sedan starten för 7 år sedan har Love Nepal sagt att de räddar flickor från bordeller. Men när Expressen kontaktar barnhemmets föreståndare i Nepal kommer något intressant fram. Tidigt i januari 2016 säger föreståndaren Radio Sundas att han fick nog av familjen Alfvéns prat om att rädda bordellbarn. Han ville visa dem verkligheten, ett bordellområde i Indien. Bordellflickan som är förbrukare. Och, 2 veckor senare försökte vi frita den här flickan. Och som handgripligen faktiskt räddar många barn och unga ifrån sexhandel. De har vi nu fått ut från en bordell i Indien. Så är den första gången i januari 2016 när ni är på studiebesök där? Det var den gången som vi var riktigt inne, om man säger. Studiebesöket för familjen Alvén till deras första bordell med flyg och hotell för 7 personer bekostades av de pengar som svenska givare gett till dem för det som de säger att de gör. Frita bordellbarn. Jättetack att ni står med. Utan er och att vi tillsammans kan göra allt det här så blir det inga räddade liv. Var kommer ifrån? Hur länge har de bott på bordellen? Och alltså, desto längre vi pratar så fylls hennes ögon av tårar då. Januari i Delhi 2016 då. Det enda Love Nepal har gjort är att föra över pengar till lokala hjältar. 2016 rörde det sig om max 1,6% av givarnas pengar. Love Nepal har nu också bekräftat att de upp till 10 barnhem de har sagt sig ha tillhör en annan organisation. Och att barnen på hemmen nästan uteslutande inte är från bordeller. Idén till detta började, hur startade det? Men vilka är då flickor då Love Nepal visar upp som barnsexslavar i media och kampanjer? Jag var i Singapore och arbetade och sista kvällen innan jag åkte hem så var det en god vän som bara lämnade fram 3 kort. Vad är det som gör att du pratar högst om det först nu? All information som har kommit ur svensk media, det kommer ju från Love Nepal. Och när man vet om att den där bilden är inte sann. Och så sa han, de här 3 flickorna är prostituerade. Och flickorna var 7, 8, 9 år någonstans där. Och grät hela natten. Bilderna på de här 3 flickorna som du visade för Mikael där, 2009. Ja. Var de prostituerade? Nej, de var inte prostituerade. Det är osmakligt. My name is Amrita. Amrita. And how old are you? I'm 13. 13. I feel bad. You feel bad. Did you know they said that about you? Du kan inte. Like she feels that she's been misused and feels so bad in her heart. Okay. Have you ever been into a brothel?
No, I don't have very bad. No. Are you angry? Yes. Man tar en bild på ett barn och i sin marknadsföring lägger upp att det här barnet är prostituerat och kränger det över hela Sverige. Skulle vi acceptera att göra som ett svenskt barn? Hon är 7 år och prostituerad. De orden slog in i mig på ett väldigt speciellt sätt. Jag har ju pratat med de 3 tjejerna också över Skype. Och de säger att de aldrig har varit inom prostitution eller på någon bordell. Mm. Och även fått se dokument. Vi har pratat med de här flickorna hur många gånger som helst. Vi har levt med de här flickorna. Våra volontärer har gjort det. Mm. Och det som till exempel för ett par år sedan så sa, hur många i det här rummet nu har varit i hembordeller eller varit utnyttjade? Och då säger Radio Sundas som ett frågetecken, Mikael, alla har varit det. Alla har varit det här. Idag. Och då var de tjejerna med liksom? Att de har varit utsatta? Det vet jag inte. Ja, det var nog med. Ja, det var nog så. Och det hemmet var nog så. Alltså allihopa här har varit utsatta. Och det är någonstans så vrid sanningen här. Men ni vet ju också att alla inte är utsatta. Det skriver ni till och med på er egen hemsida. Mm, absolut. Att de flesta är ju faktiskt inte från bordell överhuvudtaget. This is a reality. Sometimes their parents, they deposit them when they are in mamas womb. I sina föräldrars åsyn våldtar främlingar deras döttrar utan att de gör någonting åt det. Om både den som gav det fotorna och tjejerna som var på fotorna säger att de inte var prostituerade plus handlingarna från barnhemmet. Mm. Det var ju han som la fram de här korten och förklarade situationen. Och, han sa liksom att de var barnprostituerade. Jag kan inte ordalag säga det, för då tror jag, för vi satt runt ett bord. Är något av det sant? More than a girl. They electrocute her head. They burn her body with cigarettes. Because the police start to rape them. And I met Ruth when she escaped. It was one of the most terrible days of my life. Det är fångenskap. Det är fångenskap. Det är så fruktansvärt. Alltså det är... Levne Paul har däremot tagit pengar från givarkontot till att själva bo på lyxhotell. Så det är jättemycket arbete och mycket pengar som för att bara göra en kul jul. Och att betala för att Carola med familj skulle komma till Nepal och sjunga för fattiga barn på landsbygden. Är det någonting av det? Carola var inte ute i några fattiga byar. Carolas besök tillsammans med familjen Alvens studiebesök i ett bordellområde betalades av givarnas pengar. Kostnad över 72 800 kronor. Faktum är att Levne Paul, som sägs ha funnits över 7 år, inte ens existerade som organisation förrän februari 2016. Det har hela tiden varit familjen Alvens missionärsorganisation med starka kopplingar till Livets ord. Jag är så glad, jag är så tacksam.